Är det till? Det tar inte så många tur till det. Alldeles nybyggda hissar. Västra Tullgatan 37. Våning 0. 2011. Här har man alltid spart det gamla trapphuset så här. Det går att få också. Det är en rymlig och fin hiss. Fint att de har kostat på och byggt in såna här fina hissar. Ta bilder även här sen.